Sweeriper. Ja, det är Victor det. Det är han, ja. Ja. Ja, men så där, nu är streamen igång igen i alla fall. Så att nu kan ni gå med igen, för det hakar upp sig ibland om man, ja, om man försöker avsluta, eller ja, när man klarar vissa grejer så verkar det haka upp sig. Och det är törligt att hela streamen lägger av så fort man startar om ett spel. Nej, just ja, det är ju, då får ni vänta lite. Så kommer det igång snart. Säg till när streamen är i. Ja, nu ser ni igen, eller hur? Hallå? Menar du? Ja, det är några andra i så fall som tittar, om det inte är ni. Men då måste ju ni kunna titta nu. Nu ser jag. Ja, vad bra. Ser du också, Janne? Ja. Nej. Gurra, så tar man svårighetsgrad insane. Nej då. Ja. Jag tar nog normal, för annars är det hard. Och det kanske är för svårt för mig. Reklam? Jag har inte reklam, ja. Kines som dansar, eller vad sa du? Ja. Ja, visst. Hej på er. Open those eyes. We don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you? Here. Let me help. Jaha. Det är ju trevligt. Kind of busy. Det är gurra, menar du? Träsch, han står ju. Ja. Gud, vad äcklig han är då. Ja. Det ska bli intressant sen när det tvåan kommer. Ja. Får vi spela igenom tillsammans? Ja. Det kommer bara hem. Ja.
Men det här kommer också bli hemskt att köra Whistleblower nu. They've paged for you 3 times already. There's something urgent in the engine. What are you doing in here anyway? I thought you were just a software. Go back out at 190 parts per million. You're Whalen Park, aren't you? Aren't you answering the page? I'll tell them you're incoming. Nu är man ju på det där stället som man sprang igenom i slutet på första delen. Nu är det ju levande folk där. Ja. Ja, nu är det inte fräschare. Ja. Det är inte massa mentalsjuka patienter just nu i alla fall. Ja, det är rätt. Bara ta och sno en dator där och bara... No. Jag hör inte vad han säger, den gubben där. Fuck me, they're bringing him in. No. No, not again. Så önskar han att han skulle säga det. Vad säger han? Ja, han skulle... Han ropar på hjälp i alla fall. Ja. Naken. Ja. Hey, calm yourself. This is a high security. It's all right, agent. It's the part. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. Quickly, Mr. Park. It will need to roll. Det hade varit lite mer intressant om man hade hört från den här. 5 seconds. Hold. 3. Herregud. Trevligt. Nakenchock. Ja, inte. Ja. You need to exit the room, sir. Den gubben man är. Ja. Vad gör du? Den som du ser grönt. Ja, men du vet, jag ser, ni ser ju något som jag inte ser. Det är lite... Det är ju det att... Jo. Jag verkar inte komma dit. Vad hittar jag här? Somebody's been telling stories outside of class. On the floor! Down! Jag har redan hittat. Mr. Whalen Park, consulting contract 8208. Software engineer with a level 3 security. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly will do in a spider web. Twitch fixa till, tycker jag. Mm. Vi får veta jag är det för Victor också när han streamar på datorn.
would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid. Ja, just det. Ett trevligt mottagande. Ja. I'm afraid we're going to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, agent? He said yes, Mr. Blair. Great. Oh, and did I just hear Mr. Whalen Park volunteer for the morphogenic engine program? Vad snabbt. Rädd om datorn. That was brave indeed, Whalen. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science will appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic. Mycket snack och lite verkstad. Är det sånt? Ja. Det är ju sånt jobb de håller på med. Ska de... Börjar Whistleblower med att de tar dö på mig alltså? Typ. Är det där de säger? Nej, men det, ni får se. Nej. Mm. Jag tror han fick rätt ont. Jag har kameran. Okej. All over the glove. Hej. Vad är det första? Finns det ingen utväg? Ja. Om jag nu skulle in här. Nej, det där var ju... Det var ingenting där inne. Alltså... Du har inget ytterligare batteri så jag borde... Vad för det? Jag har inget ytterligare batteri, vad du vet. Att jag inte har någon batteri, vad det? Jag har inget ytterligare batteri. Nej. Nej, det tänkte jag inte på. Det lär ju inte finnas batteri på en toa, men vem vet det är ett sånt här spel. Nej, där fanns det då. Jag skulle kolla batteri. Där, där, vänta. Var, åh, nej. Det är mitt batteri. Åh, det är på bordet. Åh, herregud. Nej. Nej, bort med dig, bort! Bort! Vem? Bort, bort, bort! Den här är gud! Åh! Men vad är... Nu ska jag ta mig härifrån! Åh! Ja. Nu
se vart vi nu ska. Okej, det var här. Ja. Nej! Mamma, ska man nu? Det är rätt i alla fall. Genom det här, tror jag. Ja, där är batteri. Vart då? Det är... Ja, det är bra att vi såg det, för det tog inte det här. Jag tror att du missade ett batteri. Ja. Nu måste vara hit. Jaha, där. Ja, men hej på er. Come and join our therapy session. Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something. Det var inte en väldigt konstig typ av terapi. Too good for the likes of us. Oh, so there are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind. Okay. Jag lät inte så välkomnad. Oh, fuck, I'm trying to go. Come back here! Nej! Sluta jaga mig, snälla! Åh! Oh. Nej! Det är inte jag som jagar. Ja, där. Där. Oh, damn! Shit, upp där! Nej, det kan inte. Det är så roligt att ni, att höra när ni säger så, när ni säger att jag ska göra saker som jag redan har gjort. Ja, det blir så fel. Ja. Okej, vad händer nu? Okej. Hej på dig. Åh! Vad händer nu? Det såg inte jättemysigt ut. Åh, oh, det där känns inte bra. Help me please. I'm a doctor. I need to get hold of my... You're not security. I was... Nej. Klockan så. Okej, jag måste ge mig snart. Det är nu egentligen. Där. Jag vet inte om det kommer komma något hit, men jag ställer mig i skåpet en liten stund. Okej, det är nog good to go. Jag hör ju även dig själv, Andreas. Efter
Ja. Det måste låta väldigt dumt det. Ja. Nej. Här. Ja. Nej. Okej, jag förstår inte riktigt vart jag ska nu. In dit va? Vart menar du med in dit? Går det inte över? Nej. Jag kan ju inte in hit. Jaha. Så ja. Okej, jag ser ju efter. Jag ser ju... Ja. Att... Här inne måste det finnas. Ja, här inne måste det finnas, ja. Mm. Upp där. Upp här. Jag tänkte på att det måste finnas något batteri ja. Här någonstans. Okej, verkar inte så. Vänta, vänta, vänta. Jag tyckte mest se något blinkande. Det är som batteriliknande. Kan ha fel. Tillbaks. Vart är tillbaks? Ja just det, jag är ju efter det. Inte kallare ställe. Där. Hittar jag. Nu börjar det pulsera i axeln också. Som det gjorde i... Ja, förut när jag tränade. Åh, det här såg inte mysigt ut. Fan att... Åh. Jag ska behöva vara efter. Kan man inte... Så här är det någon som kokar där. Händer och fötter av. Ja. Okej, en kannibal. Det är trevligt. Missade något batteri förut då, så jag vet inte. Jag har hittat ett batteri. Ja, jag såg det. Nu, precis. Åh! Men du missade ytterligare ett. Bra. Ja, jag såg precis en kannibal. Ja. Är inte Janne kvar? Ja, du är kvar. Ja. Och vart är han? Tror ni att han är efter mig? Nej, ja, jag tror han är intresserad utav sitt eget, ja. Ja. En kannibal som... Ja, som sågar upp massa kött och ben. Ja. Ja, då är det väldigt illa. Kan du climb up? Jag kommer, Cooper! I just have to lock the... Oh. Unlock the handcuffs to unlock the door. Man, vart är den nyckeln då? Man måste vara här. Nej, det här känns inte bra. Nej! Och... Där går han går runt där. Okej. Det var ju inte den trevligaste handklovarna där. Nej, du kommer få se något ännu värre snart. Och
man. Ja, du ser honom nu eller? Ja. Ja. I can smell you. Ja, han kan känna min doft alltså, tydligen. Enligt han själv. Jäklar. Den där sågen han slagit dig, jag vet inte vad. Jag undrar vart husen nycklarna skulle kunna vara. Den där sågen han har, alltså, den är ju inte särskilt trevlig. Nej, jag hör honom. Okej, nu tror jag att han kom in i det här rummet. Jag vet inte, men kanske den här nyckeln är just där han stod och sågade. Med kött och benen. Just så, det är den ju säkert. Och in dit vill man ju inte. Nej, säg inte att han är här. Nej! Fan! Oh. Herregud! Nej! Trevlig. Jag måste ge mig. Jag ser just a short. Ah, ja. Nej, du får vara med tills jag hittar nyckeln. Ja, jag ska hitta tills den här nyckeln. Jag är med och då du har letat på det där, i det där rummet, då är jag med. Mm. Ja. Men jag hittar inte tillbaka till just det rummet bara. Oj, nu kommer jag tillbaka hit igen. Då kommer du ihåg vart det här rummet var? Men, okej, det är här som handklovarna är, ja. Men, ut här. Nej, inte hitåt. Hur var det som jag kom dit? Man går ju vilse på det här stället.
gå igenom där, nej. Ja, just det. Nu hittar jag. Vad är det du hittar nu alltså? Nej, jag hittar inte nycklarna, men jag hittar tillbaka till där man stöter på den här snubben. Nej, ni har nattat mig. Vart går jag in här? Oh. Nej! Ja! Ja! Yes! Tjena! Jag tog mig ifrån honom i alla fall. Ja. Det är nycklarna. Nu lär han ju börja jaga mig igen. Jag har en liten fin medhjälpare också. Jag vet inte om han är till så mycket hjälp, men... Jag ska säkert, nu måste det ju vara att jag ska tillbaka på samma sätt. Ja. Nej! Men! Nej! Hjälp! Ja, det är bara man kommer tillbaka. Herregud. Lika vidrigt varje gång. Ja. Ja. Nej, jag är fast. Fan. Nej. Nej. Fan. Åh. Jag hittar ju inte tillbaka. Åh! Här kunde... Så var det just dit, bara att han inte ville hoppa över förut. Fast vi har nyckeln, va? Ja. Åh, det här känns inte bra. Att det var någon snubbe som knackade på dörren här. Åh! Herregud. Försöker han ända upp mig också. Ja.
Alltså, vilket spel? Ja. Det här känns ju mysigt. En kyrka. Får det. Har du tagit några batterier? Nej, tyvärr inte. Men jag skulle ju verkligen behöva. Vad kollar du på? Ja. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Jag förstår vad du menar. No. Det finns ju bara en massa gömställen men ingen utväg. Där blinkar det till. Men... Ja. Det är så svårt att veta vart man ska. Ja, en stege. Där men, ja, bra, du hittat batteri. Du såg det där batteriet och då. Ja. Jaha. Oh, ja. Så snyggt han trillade där. Ja. No. Den där gubben menar du? Ja. Ja. Så snyggt han skrek. Ja. Ja. Gurra, det här stället skulle man inte vilja... var på i verkligheten. Nej. Du behöver inte ha ficklampan på. Nej. Ta bort den. Men man kan ju ha den så bara för att... I fall att man behöver, i fall att man skulle behöva. Där inne finns ju ett, what? Det finns ju ett batteri där. Men, ja, jag kommer ju inte in där. Då måste jag se. Där. Ja. Bra. Men då är frågan... Jaha, kanske man går hitåt då? Hur kommer man dit? Där då? Ja. Du hittade dit? Ja. Jag tänkte att man måste ju kunna komma in där om det finns ett batteri. Nej, jag hör motorsågskillen. Thank you.
Åh, vad jag hatar när man hör motorsåg killen. Det står fyrkant om man kan öppna den. Nej, nej! Men, öppna dig! Då kommer ju... Nej! Han jagar en. Det var ju inget kul. Och så... Det är ju rena labyrinten här. En sista. Sen går jag. Tappade bort mig i alla fall. Jag glömmer hela tiden att vi, jag är efter. Mm. Gud vad svårt ställe det här var att hitta på. Ska använda någon radio i något fängelse? Tydligen. Nej, nej. Vart är han? Vart är han? Där är han. Men vad är det? Hur ska man hitta? Och så börjar det ju självklart med att man jagar. Ja, men nu har jag hittat vart jag skulle. Så du vill inte se till nästa checkpoint alltså. Oh. Ja.
Varför ska det här stället vara så svårt att hitta på? Men vad är det? Varför kopplar det ifrån min mobilapp ens? Det ska det inte göra. Tjena, Fille Sui. Säkert tillbaka till det där stället nu. Där som man jagade mig gör det. Ja. Tror du inte du också det? Ja. Frågan är vart man skulle kunna stänga av den där. Det var något ställe där jag tyckte mig se någon lucka man kunde gå klättra upp till, tror jag i alla fall. Men ja. Jag är ju så pass efter så att det är väldigt svårt att klara. Ja. Det är som sagt en labyrint detta. Jo. Ja. Det är ju det. Men. Det här stället var ju omöjligt att hitta på. De här leder ju hitåt och då borde det ju vara. Sen går de där. Jag vet. Du kan inte. De går ju dit. Nej, du kan inte hoppa upp dit. Nej. På de där lådorna alltså. Nej, jag kunde inte det. Men. Det är ju någonstans där de här rören går ifrån och det är väl det som jag ska stänga av. Antar jag. Jag tar mig dit som de leder. Kan du inte röra på de där rören eller de rattarna på rören eller något? Jag kunde inte det. Ja, jag förstår dig, Fille. Det är väldigt svårt att hitta och så. Där uppe då? Nej. Men det är ju. Gud vad svårt det ska vara att hitta. Ah. Ja, jag kommer väl inte. Nej. Ska man tillbaka hit ändå då? Det låter ju en massa härifrån så. Ja. Tack. Tack.
Men... Gud vad... Ja... Ja, jag kommer avbryta nu. Jag behöver lägga mig så att jag inte blir försenad. Ja. Åh! Oh! Herregud. Okej. Okay. Gud, jag hoppas inte att du har lämnat än, för det är väldigt komiskt. Ja, oh, nej. Jag har inte lämnat. Det var bra. För det var väldigt komiskt det här. Nej, när jag... En gubbe som står och bankar huvudet i en dörr. Ja. Ja. Kolla verkligen efter... batterier. Jo. Ja, batterier. Att Andreas skulle alltså. Nu blir jag jagad av den här vad nu heter. Tågmannen. Ja. Men jag kommer inte förbi honom. Nej. Det är en gubbe. Oh. Ja, en naken kannibal som går runt med en motorsåg typ. Eller inte en motorsåg, men... Så skriker han, feed me, feed me. Ja, förstår. Han lyckas. Så. Han är desperat efter kött. Ja. No. Han ska såga isär mig för att äta mig, typ. Åh, han tappar bort mig nu. Så... Nej. Hur kan folken klara detta på typ på... Men! Upp då! Kom igen! Så ja. Nej, hur kan folk klara detta på insane? Det förstår jag inte. Ens på svår, det... Ja. Viktigt att kolla varenda rum också för att se om man så att man inte missar något. Ja, varenda batteri är ju viktigt så. Måste det ha varit innan. Ja, våran kompis lämnade nu. Nu hör jag honom igen.
Ja. Ja. Det är lugnt. Ja. Ja, det är jobbigt. Ja, ytterligare ett batteri. Har du hittat två batterier? Hej, nu börjar han... Nu börjar han skrika feed me igen. Jag... lämnar jag. Signar ut jag. Ja. Varför tyckte du inte om spelet då, Fille? Jag sparade bara in som skrev här. Jag sparade in som skrev. Vi får se, det kan bli, det blir nog tidigare. Blir det. Så, ja. Kanske. Jag får se hur det blir för mig. Ja. Men ja. Tidigare än så här. Ja. Du och jag, Andreas, måste ju fixa biljetter och sånt där också. Så att det kan vi diskutera. Och så kan vi ju ja, det är ju det jag tänker. Men ni får ha det så bra. Så hörs vi imorgon. Ja. Vi får också ha det bra. Detsamma. Hej så länge. Hej då. Men du blir kvar en stund till nu, eller? Ja. Ja. Nej. Jag hittar inte vart jag ska, alltså. Ja, det håller jag med dig om till det. Jag har ingen aning om vart jag ska just nu. Oj, nej. Men... Nej. Nej. Nej! Fan. Thank you.
Vad svårt det ska vara att hitta. No. Ja, det är typ omöjligt att klara det här i utan att bli dödad hela tiden. Men... det är så svårt att spela. Måste ju vara här någonstans. Thank you.
vore ju jag har fått det. Det känns inte bra att gå ner i en källare. Ingen batteri. Det var där. Nej, mentalsjukhus känns inte bra. Det var ju... Nej. Det var en som skrev det här. Men... Jag förstår inte riktigt vart jag ska. Måste ju vara här någonstans.
ner om något konstigt. Nu har jag typ fastnat här bland en massa träd och allt. Men vad är det här? Men seriöst. Stället var ju värt. Jaså. And boy. Jag förstår mig inte riktigt på det här spelet. Nu sprang den här snubben upp här. Och det här jag kommer ifrån. Hey.
det är... Där. Oj. Börjar också bli lite trött. Jag kommer nog inte köra så länge till på streamen. Jag pratar med en i partiet, men han har inte med sin röst i streamen. Bänka lite för tungt. Det är en här som ligger på en sån här bänkpressställning, men så ser det ut som att han har tappat vikten över halsen och kapat huvudet. Kommer dit. Oj. Ja, det där var inte så små. Ja. Jag
jag gick in i en gränd så stod det två nakna gubbar med macheter där. Ja. No. He looks dangerous. I would like to kill him. As would I. Jag ska nog dit där de var i alla fall. Bara att de, ja, man får springa fort om man inte blir dödad av dem. Dressing skins or fuck off. Dressing skins or fuck off. Det var då typ mosade snubbar som satt i basketfolien. De har kört hardcore basket. Säkert någon batteri eller något där inne. Nej. Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here. Okay, nu har jag på ett ställe där det är massa mosade gubbar med inälvor och allt igen. Det känns inte bra det här stället. Keep your mouth shut. Couldn't just play along.
Do me a favor and die here, Park. Hey. Hey. Spring, spring. Hey. Administration block då. Thank you.
till det. Det kände jag inte till. Jag vet att jag är i ett mentalsjukhus, men inte riktigt alls. Men de ser ju inte så friska ut direkt. Lite vridet. Jaha, så gick det att öppna den. Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it or not. Bommad. Nej, nu är jag ju tillbaka här.
Jag jobbar inte för Fille, utan jag söker jobb, så att jag kommer vara hemma imorgon. Jag svarar in som skriver. Han undrade om jag var ledig på jobbet imorgon. Men det är jag, i och med att jag inte har något jobb. Så. Imorgon kommer det nog bli Shadows of Evil på COD istället. Ja. Börjar bli lite trött i vakna. Nu ska jag ner i någon källare igen typ. Det var tråkigt att höra, Fille. Det är inte kul med sånt. Det var en som skrev att han har diskbråck, så att han är borta, eller han är sjukskriven i 4 månader. Nej. Känns som jag kommer bli jagad snart igen. No, vad är det då? Alltså, är det förkylning eller vad? Är det du känner dig på väg? Janne.
Tack för det. Har du någon idé för vart jag kan gå nu för att komma vidare? Jag frågar han som kommenterar. Om man vet hur jag kan komma vidare härifrån. Ja, det funkar ju inte. Försöker öppna en dörr som... Ja. Som det kommer sån här... Eller som är elektrifierad. Typ. Okej, Fille. Men jag hittade i alla fall i slutet. Det är typ omöjligt att hitta i det här spelet. Som jag har sagt några gånger. Till stor hjälp att jag drog den spaken.
Oj, jag trodde klockan var mer än 10:10. Det kändes som att den är typ 2. Eller då? Ja? Vad sa du? Ja. Jo, för klockan brukar gå väldigt fort när man spelar. Typ en 5 meters höjd eller något. Man borde ha fått väldigt ont.
to bear our guilt. Our gender, a small piece of flesh between us and the blade. You want to give him to Gluskin? That's the idea. I don't want to get Gluskin's attention. He'll hurt us. He'll hurt you. You make a pretty woman. No sense in pulling a mad dog. A gift for the Grim. Okej, det var någon som hängde en snubbe här. Får man aldrig för mycket av. Kill the rats! He's here! Inside the walls! Kill him! Det blir ett sånt där himla ljud igen. Det är bra att även ni tittare hoppar till. Ja. Ytterligare ett batteri. There he is. What do you think? Oh, he'll do. Nu blir jag jagad. Det är inte så härligt att bli jagad. Det är en sån där snabb sak också. Det är inte det är typ en vanlig människa. Det är vanlig och vanlig, men den är ju snabb i alla fall. Det är en sån där stor chock i sak. Thank you.
Det här får bli trevligt. Nej. Det här stället kommer jag ihåg från när jag har kört lite med en kompis. Tror det är det stället i alla fall. Nej, det kanske inte är det ännu. Hey. Hey. Hey.
inte hit. Fort. Skynda. Säkert bli jagad snart igen. Skynda. Åh! Jag är kvar. Darling. Nej. You make yourself a gift for me. A delicacy to be unwrapped and unwrapped again and savored. Here we go. I'm sorry. I just... You know how släpade i ett skåp nu. But after the ceremony, I've made an honest woman of you. I promise. I'll be a different man. I want a family. A legacy. To be the father I know. I'll never let anything happen to our children. Not like... After... I know you must be as eager as I am to consummate our love. But try to enjoy the anticipation. Here, darling. This will help you relax.
kallar han mig för darling och så sprutar han in och typ gas eller något. Sorry, darling. Love isn't for everybody. Hold still now, darling. All these unsightly hairs. Oh, silky smooth, like a little girl again. Now the more delicate bits. No! No, don't! Please! Go! Oh, God! You've given up. You're ugly. You have amazing bone structure. Such soft skin. You're going to be beautiful. Nu har han tydligen klätt av mig. Så jag är naken också. Så säger han, you have an amazing bone structure. För han bundit fast mig. It won't take long. A few snips of the flesh here and here. Cut away everything vulgar. A soft place to welcome my seed. Grow our family. The incision will hurt. And the conception. And birthing is never easy. And let it cut fast. Just close your eyes. Get back here! Batteri i kameran. Ok.
Okej, tack så mycket för att ni tittar på min stream, men jag måste tyvärr ge mig nu för jag börjar bli lite trött också, så behöver jag käka lite. Men jag är nog jag är tillbaka i morgon tror jag med en ny stream. Nej, inte under streamen. Nej. Ja, tack för att ni tittade. Ni får gärna lägga till mig som vän och eller vän på PS4 om ni vill spela någon gång eller snacka också, så får ni gärna följa mig på Twitch för att se när jag går live nästa gång. Ja. Hej då.